har jag det? Nej, det har jag inte. Då står jag här. Hejdå. Third wheel som jag alltid är. Jag är kär i majs, vem är du kär i? God morgon allihopa, hoppas allt är superbra med er. För det är det faktiskt helt okej med mig idag i alla fall. Det är fredag, woho! Som jag längtat, eller längtat, jag vet ju knappt vilken dag det var. Jag fick reda på idag att det var fredag och jag bara jippi. Men jag kan tyvärr inte säga att det är god morgon längre, utan det är snarare eftermiddag. För att för er som såg gårdagens vlogg, när det hände lite saker hemma hos mig och det slutade med att jag och Fanny satt i badkaret. Vi låg i badkaret i för många timmar och bara asgarva, och ni märkte ju på vår redigering, för vi satt uppe till klockan 4 i natt och redigerade gårdagens vlogg. Så har ni inte sett den, gå in och kolla gårdagens video, eller videon som ligger innan den här videon i mitt flöde, I don't know. Men i alla fall, vi satt och redigerade den och hade jättekul. Alltså vi satt och garva så mycket, för vi gjorde så fula miner. Och alltså den redigeringen är liksom rolig redigering. Så vill ni skratta lite, gå in och kolla på den, för att alltså, som vi har på att flumma. Men i alla fall, vi har inte sovit mycket i natt, men vi slappar runt hela dagen idag. Så vi har legat i soffan och kollat på YouTube och kollat på film, julfilmer vi kollar på. Nu står Fanny och sminkar sig, yeah. Like usual. Vi kände att vi ska matcha lite, vi har kostymbyxor på oss. Wow, nej men ni ska i alla fall få hänga med idag. Och vi har inte ätit frukost och klockan är ju typ 2 på eftermiddagen. Så vi ska dricka lite te säkert. Jag ska bort på middag ikväll. Och sen får vi helt enkelt se vad som händer resten av dagen. Så jag tycker att vi kör igång den här videon. Är du nya på kanalen, glöm inte att prenumerera. Så är det direkt med i Glädjespridarfamiljen. Följ mig även på, vad säger jag för något? Instagram och Snapchat. Jajamän, för att se vad vi gör utanför Instagram, utanför YouTube. Så tycker jag att vi kör igång den här dagen. Men gud, du kan inte filma den. Gå ut och filma, jag gjorde det precis. Tell me about it. Men alltså mitt favoritcitat, vi snackar ju mycket om citat. Det är det. Do you know why the bee get married? Nej. Because he found a honey. Hur fan tänkte jag att jag skulle få plats med mjölk i det här? Du får väl dricka lite bara. Kolla på dem. Här ska jag alltså få plats med mjölk. Alltså gud, Ilans problem. Gråt lite mera. Nej, okej, jag ska äta. Nej, men seriöst. Men ska vi göra pizzamacka? Mm. Hur gott det luktar. Jaha, det är du som luktar i majs. Alltså det luktar ju fett gott. Alltså det där skulle jag... Jag skulle kunna tänka mig att kyssa någon som luktar majs i munnen alltså. Nej, inte dig nu då, men alltså. Det luktar ju liksom gott. Okej. Okej. Nej, tydligen inte. Ja, men när jag jobbade, mm-hmm. Då när jag sprang ner till, alltså, när jag sprang ner först till stranden direkt när jag vaknade, mm-hmm. Och så låg jag ju liksom på, alltså där och sov, jag sov typ 3 timmar till, mm-hmm. Och sen så drog jag upp till alltså dagsbaren, och då tog jag typ några drinkar där. Och sen efter det, mm-hmm. Så gick jag typ och köpte macka, eller så köpte jag chips. Och därefter så typ gick jag hem och fixade mig, mm-hmm. Och så började jag jobba. Så det var liksom, ens rutiner var ju jättedåliga, mm-hmm. Är det någon som känner mig, eller någon som känner mig? Alltså det här, mamma, det är ju Guds gåva typ. Det är så gott. Skagen röra. Woho! Du har inte sönder något nu. Mm. Te. Det gick bra, ja. Jag gillar smältost. Vart tog den andra osten vägen? Ja, jag åt ju upp. Det är död, det är därför den har varit tyst. Okay. Jag har startat så länge. Det är min gamla Mallis kärlek. Jag hittade sån här majs. Alltså det är så otroligt gott. Du ska säga någon kille som bara, sån här majs. Jag är kär i majs, vem är du kär i? Det är okej, säger jag just nu. Alltså jag är jätteledsen, det här är i morgon eller så. Men i alla fall, du... Glada, glada, glada. Du är så skönt. Kan jag lägga på? Jag vill inte prata med dig längre. Ja, yeah. Bra där. Nu är inte Kattis här. Hon är inne och pratar med sin mamma. Men jag ska i alla fall åka hem nu. Så jag tänkte bara säga tack för mig. Det var kul att vara med här på kanalen. Ni lär kanske få se lite mer av mig här i framtiden. Men lämna lite kommentarer om challenges som jag och Kattis kan göra på ICA. Lite utmaningar och skumma grejer. And now I'm alone again. Fanny har åkt hem och det blir liksom typ alltid så här lite extra tomt efter hon åker. Jag blir så här, hopp,
okej, okay, vad är jag nu? Och sen så alltid, jämn när hon åker så får jag alltid så här extra otur typ. Så jag skulle gå ut och hämta ett paket, för jag fick ett mail om det. Så jag bara, shit, jag måste hämta det på en gång. Så jag går ner och ska hämta ut paketet. Och när jag typ är framme, alltså jag kanske är liksom en minut ifrån mitt postombud och ska hämta ut paketet, då dör min mobil. Och jag blev så jäkla arg, för grejen är att jag har en väldigt gammal mobil just nu och jag ska köpa en ny, men grejen är att jag står i kö för de nya mobilerna som har precis släppts. Och grejen är att den har så dåligt batteri eftersom den är så gammal, så den tål inte ett kilo. Det är inte kallt ute nu. Och jag blir så förbannad, så jag var tvungen att gå hem, sätta mobilen på laddning, starta min dator, öppna mejlen för att ta fram den här koden för att få ut mitt paket. Så nu är jag på väg ner ytterligare en gång för att hämta ut mitt paket. Och grejen är så här, om jag ska vara helt ärlig, Fanny kommer säkert se på det här, hej Fanny, men jag tror att Fanny samt många andra är lite nojiga på att jag ska åka igen. Alltså att jag kommer åka utomlands snart igen. För grejen är att jag är väldigt spontan och får jag typ så här, jag skulle inte vilja säga vredesutbrott, men jag kan bli liksom väldigt impulsiv typ. Så det kan bara hända så här, puff, över en natt, och sen så väljer jag att åka och jobba någonstans. Men jag tror att de är lite nojiga över det. Och jag kan inte rå för det, tyvärr. Men nu ska jag hämta ut ett paket. För er som såg mina vloggar innan jag åkte utomlands vet att jag skulle typ kunna börja jobba på en sån här flyttfirma eller någonting, för jag är fett bra på att bära kartonger. Typ, kanske. För er som söker jobb, hej, här är jag, när jag skojar. Men grejen är så här att jag är sen, hallå. Det var länge sedan vi kanske hörde mig säga det, för jag bara sover bort dagarna och jag lever aldrig på tid längre. Men det här tog ju längre tid än vad jag hade tänkt. Och jag ska äta middag hos en gammal kärkompis. Och jag tror att det är många av er som kommer på, oh my god, vad kul att han är tillbaka. Så jag ska hem, fixa det här paketet, öppna det, leka lite med den. Och sen ska jag iväg. Vi alla vet nog redan att jag har en liten hemlig kärlek mot polokragar just nu, då jag fryser jämt. Men alltså, hur gulliga är inte Chiquelle som skickar kläder till mig? Så jag har precis typ röjt upp allting för att testa ifall jag kan hitta någon snygg outfit. Jag tänkte faktiskt visa er en snygg outfit, för jag känner att nu man ändå ska åka på middag kan man väl ha på sig något kul och lite nytt. Så det här är faktiskt lite samarbete med dem, och jag tänkte visa en outfit. Och grejen är, jag fick de här byxorna, de här kostymbyxorna. Alltså kolla bara mönstret på dem. Hur snygga är inte de? Och det är exakt samma som jag har på mig här. De här är också från Chiquelle, ett par svarta, och de här är då rutiga. Men grejen är att jag vill inte, jag kände för att jag har fått en ny kärlek. Den här rocken, alltså, kan vi kolla in? I höst verkar som att det är lite mode med det här senapsfärgen, eller om du ska säga. Och jag blev så kär i den här rocken, så jag kände att nej, jag måste faktiskt ha på mig ett par svarta byxor. Så jag ska kunna ha på mig den här, för tar jag de här rutiga på mig, då kommer, alltså det kommer bli för mycket mönster, tänker jag. Men alltså, jag ska ta på mig rocken så ska ni få se det. Okej, okay, alltså, jag vet inte, men jag har en liten fing för de här axlarna. Alltså, det är så, så snyggt. Åh, oh, gud. Polokrage och det här. Alltså, vad tycker ni? Vad tycker ni om det här? Tycker ni att det är snyggt, eller är det bara jag som är helt ute och cyklar? Jag tycker det här är, alltså, det är det finaste som finns där just nu. Och sen speciellt med polokragen, som jag visar här. Alltså kolla. Och sen har vi mitt sol ifrån fönstret. Men den här tröjan som jag fick, den här polotröjan, den är då ribbed och den är liksom stretchy, så det finns one size bara på den, så det är inte så olika storlekar på dem. Byxorna som jag har, de är storlek 38, och jag tycker att de själva var lite stora. Men grejen är att de är redan korta för mig, så det blir liksom, det blir en bra storlek. Men det såg nästan ut lite som pyjamasbyxor, men det är bara jag som inbillar mig. Rocken är i storlek 38, och den spänner lite över ryggen, tycker jag. Men alltså, jag tycker ändå det är, jag är lite kär faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Jag kommer länka alla produkterna nedanför i beskrivningen. Och nu är det dags för mig att åka. Kolla! En skäggmurvel. Jag som trodde du skulle vara typ som jag. Nej, jag gillar skorna. Hej. Ja, här går vi. Wow. Jag bara, nej, el på hela. Den kan inte vara grå. Men det är fint ju. Ja. Jajamän. Det bästa med vår läget också, att när mamma är här för mig. När mamma är ja, ah, där ja. Man måste ju kunna ha sin lilla egen hörna där. Tanken var att han skulle gömma sin skit där bakom så jag fick se. Jag blir galen när det stökar. Hallå alla. Nej men kolla, alltså det här. Det är så här jag vill ha det. Alltså kolla på det. Jag blir... Han skulle ge mig den skitskärmen först. Jag blir lite. Och sen stoppade han den in hos mig. Jag bara, men den är ju skitful, den vill inte jag ha. Ta tillbaka den, jag vill ha den fri. Alltså, du, alltså grejen är så här, nu ska jag prata med mitt folk här borta på kameran här. Men jag personligen, alltså det är så här, tog studenten. Då liksom du tog studenten samtidigt som mig. Nu ser ju det Jonte, för jag som inte har fattat det. Där ja. Nej, men grejen är liksom,
när du tog studenten, då började du jobba och ni liksom tänkte på gjorde saker, du jobbade, du renoverade, liksom köpte lägenhet. Jag däremot, jag åker utomlands i 2 månader, kommer tillbaka och ingen vardag alls. Och sen tittar man liksom vad andra människor lyckas åstadkomma liksom. Och så kommer jag här och bara, ja, liksom så här, jag kunde också ha bott så här. Deras säng liksom. Jag skulle också kunna ha haft ett kök. Ja. Men har jag det? Nej, det har jag inte. Då står jag här. Hejdå. Third wheel som jag alltid är. Nej men alltså jag har ju tänkt mycket på att flytta hemifrån och så. Men sen är det grejen att jag kan inte sätta mig ner. Jag kan inte göra det. Ja men alltså, har du majs? Jag vill inte ha majs. Ni har nog haft majs på hela. Ja, jag menar alltså, såhär, ni kan äta den och jag äter den. Oh, kan du berätta nu vad vi ska äta för någonting? Man ska äta vegansk, alltså det är pizzadeg, inte så jävla svårt att göra. Men ja men pizzadeg. Och sen så har jag gjort vegansk mozzarella på cashewnötter och stärkelse. Så kokar man upp det så blir det super cheesy. Och sen är det fryst majs. Det är en riktig lyxpizza fredag kvällar. Alltså jag vet inte riktigt, men jag är på så här jättelycklig och jätteglad. Det var länge sedan jag kände verkligen så här. Det känns så här, jag känner mig lite som mitt gamla jag nu igen. Alltså jag har landat, jag börjar träffa folk liksom som jag står nära, gamla kompisar. Typ som att vara hemma hos Malva och Jonte, vi åt pizza och bara satt och pratade om allt och ingenting. Och det var bara så mysigt och det kändes typ som förr. Alltså det känns som att jag är jättegammal när jag säger så. Jag sa till dem själv att jag känner typ att jag har en lite lätt ålderskris. Men jag är på väg hem nu och egentligen så ska man åka buss ifrån dem och sen byta in i stan för att komma hem till mig. Men jag valde istället att ta en längre promenad. Så jag har gått hela vägen in till stan och det är bra kallt alltså. Men den här jackan, alltså materialet på den här jackan är typ lite småtjockt. Så jag känner inte att jag fryser så mycket. Sen gjorde säkert min polokrage ganska mycket bättre. Och samma sak med den här så långa armar. Och jag glömde som sagt att ha vantar med mig. Korkad som jag är. Men nej, jag ska byta buss på stan. Och sen ska jag ta mig hem och så ska jag dricka te. Blir ni förvånade? Nej, det blir ni inte. Tack så mycket. Hej. Gud, alltså jag är så trött. Och jag fryser. Eller jag fryser inte riktigt. Kolla vilken fin tröja jag har. Det här är ytterligare en mysig liten stickad tröja från Chiquelle som jag även kommer länka lite nedanför i beskrivningen. Från samarbetet som jag visade tidigare. Jag skulle ju visa en outfit men jag kände att den här tröjan den fick vara med. Den är så mysig och den är så varm. Och jag gillar färgen på den. Men i alla fall, jag sitter på golvet i min garderob. Blir ni förvånade? Det är typ här jag trivs bäst. Men jag har faktiskt inte suttit här ganska mycket den här veckan. Jag har mest varit inne i huset. Men jag sitter, jag brukar alltid måla mina naglar i fula färger i min garderob på golvet. Dessutom så ska jag slå in ett paket. Yay! Ni kanske ser att den är på Hard Rock Café i Mallis. Imorgon kommer faktiskt hända en ganska rolig sak. Ni ska få följa med mig på en ganska stor sak som händer imorgon. Då jag ska göra någonting väldigt, väldigt speciellt och väldigt, väldigt roligt. Så jag ska slå in den här lilla presenten nu. Och sen ska jag tänkte kanske sätta på en film, ta en till cocktail, äta någonting gott. Och jag skulle kanske kunna göra fruktsallad. Det skulle vara jättegott. Ja, ni vet hur jag är. Jag är jättetankespridd. Och jag hoppas i alla fall att ni uppskattat liksom vloggveckan hyfsat i alla fall. Jag vet inte, jag tycker det är jättejobbigt. Det känns som att jag inte får någon riktig feedback på vad ni tycker och tänker. Är det så att, kan ni svara ärligt nu? Det här vill jag att ni kommenterar nedanför. Har ni tid att kolla på videos på vardagar? Eller föredrar ni att kolla det på helger? Eller typ, när kollar ni på YouTube? Kan ni jättegärna skriva det nedanför i kommentarsfältet? För att alltså, jag vet inte själv sen, när kollar jag på YouTube? Alltså jag vet inte, jag kollar ju typ hela tiden. Men jag tänker er, du personligen, du som kollar på den här just nu, när kollar du på YouTube och typ vilka dagar eller runt vilka tider brukar du kolla? Liksom sådär, jag är ganska nyfiken på det faktiskt. Men i alla fall, idag är det fredag, imorgon är det lördag och sen är det söndag och då är det sista vloggen. Men det är som sagt vloggvecka här på kanalen, så vi har träffats nu i antal dagar och vi ses då framöver också. Så jag hoppas att ni gillar den här videon i så fall, tumma upp den. Glöm inte att prenumerera på kanalen ifall ni är nya här och även följ mig på Instagram och Snapchat för att tillhöra Instagram och Snapchat squad. Så ses vi redan imorgon och tills dess, glöm inte, var dig själv, älska dig själv, alltid. Puss, love you, bye!